Look nere, dunka dunka, Midgård, hjälp mig. Dunka dunka. Dunka dunka. Look nere, dunka dunka. Dunka dunka. Surrender! Surrender! Vi startade dunka dunka redan. Jag är rädd att vi har halvt oster. Blint arg. Bailix bättre dunka. Blint arg. Ju mer oster. Bro, tjena, yeah! Jag är Grevner, jag är skapanida! What? Men ja. Häll dig. Look ner och dunka dunka. Alright, let's go. Det fan gör du så? What? What? Nej, men Magnus, vi kan inte... Nej, vi kan inte rösta nu. Nej. Tack. Mm. Jag vill tack. Alltså, min gubbe hänger alls inte med vad jag vill göra. Han går bara in i vägen. What? Jag drog i confuse på dig. Ja, men i alla fall inte följa mig alls. Oh shit. Wow. Oh shit, nej, nej, sluta, sluta, Vad fan är det då? Vad kör vi? Push it, push it! Oh. Vad gör du, Magnus? Oh, Magnus, Magnus! Det är han. Hallå, då. Ja, nu tar vi lite lugn, va? Kan det vara neråt, kanske? Oh, oh, hello. Yo, hello. Oh. Men va? Vem kastar sten på sig själv? All right. Men åh, helvete. The sprinkle of the pebble. Du gav mig ingenting, din jävla hund. Bortåt. Jävlar. Alltså. Men jag kommer ju få peja med det där. Apan alltså. Ja, men lägg ner. Ge det upp. Ja, men nu försöker vi vara lite seriösa i alla fall. Han kommer på rätt person. Okej, nu får jag det så. Right, seriösa. Here we go. Bra, men level complete. Tog bara en halv minut. Plus typ 39. Men typ. Det var bättre och super pally. Super Pally. You choose to come out of the gigma. Wathelba? Whack a crack? Whack a crack? Bra där, jag springer lika snabbt som er nu när hon har... What the fuck? What the... Kylskåpet finns någonting. Tada! Hey, I'm just gonna light it up. Kylskåp större släng huvud från banan! Det kan inte bli heller. Nej, inte när jag har den här aura. Va? Alltså, va? Kylskåpsdörren gjorde sådana flög iväg. Jag råkar heala, tror jag. What the fuck?
Jag råkar korsa hans healingstråle. Det där är så roligt. Han kommer för att informera sig, sen bara drar han igen. Ja. Här kommer orman, jag ska bara väcka honom. Nej. Åh nej. Åh nej. Orman, nu får ni fightas. Hej då. Jag ska... Grabbar, vi klarar bossen! Oh yeah! Du klarar inte bossen, det får jag. Tre, två, ett. Men, jaha! Det var inte så jag menade. Håll, jag skjuter mig. Nej! Jag vann igen. Kan jag inte ställa lite närmare kanten där? Okej, försök att vara seriös nu så kanske vi klarar. Åh nej. Skölden har blivit på andra båten. Hessa mig. Sa inte skölden, Henke? Ja. Vad fladdrar han? Banner ship, grabbar! Okej. Nej, jag sticker. Hahaha.